Idag om exakt två månader är det dags att rösta i EU-valet till Europaparlamentet. Folkpartisten Marit Pålsen är EU-parlamentariker nu och har varit i tio år. Välkommen hit. Tack, tack. Och Kristina Winberg från Jönköping som toppar Sverigedemokraternas lista inför valet är inte här utan sitter i en studio i Stockholm. Hej du också. Tack så mycket. Jag skulle vilja fråga Marit här vad det gäller EUs budget, varför hon går ut och säger att hon vill minska EUs budget när hon sitter och röstar emot det. Hon liksom röstar nej till en minskning av EUs budget, sen går hon ut i Sverige och säger att hon vill minska EUs budget. Marit, förstod ja. du vad hon undrade? Nej, faktiskt inte därför att jag hör till de få som hela tiden har röstat för, när vi höll på med sjuårsbudgeten nu då, så röstade jag för en, att behålla eller sänka den totala budgeten. Jag har aldrig, och det får du lov att bevisa, ja. röstat för en höjdbudget. Nej, du, av, har jag du, avstod, du avstod i den sista röstningen. Den första ja. röstningen var att sänka EUs budget. Ja. Där röstade du nej. Nästa steg var att frysa EUs budget. Då röstade du nej. Slutliga var att rösta igenom budgeten. Då valde du att avstå. Ja, det är är det fegt. Ja. Ja. Du går ju ut och säger att du vill minska EUs budget. Jag vill behålla eller minska, för mig har det handlat om innehållet i budgeten. Inte summan som totalt, men vad använder vi pengarna till? Varför jag... går du då ut och säger att men, du vill minska EUs budget? Men Marit, hur vinner vi på ett EU då, menar du? Ja, totalt sett i Sverige så är cirka hälften av våra totala inkomster kommer från exportindustrin. Exportindustrin ligger i huvudsak på landsbygden, alltså inte i våra storstadsområden. Det är bara Göteborg som har det. Och hälften av våra inkomster är ju faktiskt också hälften av skatteinkomsterna. Kristina, ja. du är mer EU-skeptisk, men det här låter väl bra? Ja, men då kan vi väl säga så här då, att det gäller väl totalt i sett hela Sverige vi kan se att exporten inom EU har, från det att vi gick med i EU, så hade vi en export inom EU på 62% den har fram till 2012 sjunkit till 57 procent. Mm. Och vi kan ju även se den exporten som är utanför EU, den har ökat med 6 procent. Så att jag vill inte säga att det är EUs förtjänst att exporten går bra. Däremot vill jag säga så här. Vi kan ju titta på de företagarna som vi har i Jönköpings län. Vad har hänt? Vi pratade om Gnosjöandan som något fantastiskt för många år sedan. Alla politiker pratar om den här fantastiska Gnosjöandan. Jag menar många företag då även i Gnosjö har flyttat sin tillverkning till låglöneländer. De har liksom flyttat ut företagen till andra länder. Vi kan se Gislavids däck. De vasslade 800 personer. De fick ett EU-stöd för att flytta till Portugal. Jag pratade med en åkeriägare härifrån mm. Jönköping igår, Tim Abrahamsson. Han är utkonkurrerad med sin åkerinäring nu för att det är utländska chaufförer som kommer hit och kör åt honom mm. eller kör istället för honom. Så att det konkurrerar ju ut näringslivet här. Ja, men näringslivet här Mm. är ju faktiskt beroende av att vi har en marknad att sälja på. Jag har varit på en fabrik idag som gör delar till Scania lastbilar. Eh, hur tror du att denna jättelika industri hur skulle den fungera om den inte har en marknad att sälja på? Ja, men varför skulle den inte kunna sälja? Menar, vi hade väl ett fungerande exportland innan vi gick med i EU? Liksom, allting har ju inte hänt sedan 1995. Vi var ju Nej. ett väldigt väl fungerande land. Jag får gå in en Marit, går det bortsett från det som Kristina säger att den andel av Sveriges export som vi hade innan vi gick med i EU, den har minskat sedan dess? Den är procentsiffror vi pratar om och inte om pengar. Därför att EU som sådant har skapat en mängder av frihandelsavtal. De kan vi ha ändå. Ni vill att vi ska folkomrösta för att gå ur. Vad är det ni hoppas ska hända då om Sverige drar sig ur? Jag hoppas att Sverige själv ska få avgöra vad som är bäst för Sverige när det gäller våran, våra djur, vår natur, vårt vår, liksom, land överhuvudtaget. Jag vill inte att EU-byråkrater sitter och bestämmer över mina lagar här, över våra riksdagsledamöter. EU bestämmer mer än vad våra riksdagsledamöter bestämmer ja, och, och så vill jag inte ha det.